إذا هذه السورة فيها أننا لابد أن نكون على ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم من دعوة الخلق. نعم. So in the chapter 22, my author is called the Europe Sees, definitely know Europe Sees from Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, or the day was Uqman al-Kala to Islam from Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah. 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 Nästa kapitel är Bayna, som översätts som det klara beviset. Och det är så det klara beviset som skedde medan profeten sallallahu alaihi wasallam skickades. Så när han blev profet så kom det klara beviset. Så alla de som får reda på hans kall och nekar kallet och har fått beviset klara under första kallet kaffir. Vem det än är, spelar ingen roll vem det är. Och Allah säger i Koran, om vi har ej straffat ett folk innan vi skickar ett sändebud. Så Allah straffar ingen för en sanning klargörs. Men folket skiljer sig åt däremellan om det ska klargörs senare. Så vad ska människan göra? Hur ska vi vara? Vi ska klargöra sanningen ut med förmåga. Så vi ska alla jobba med att klargöra sanningen för människorna. Och Allah nämner här att det fanns bland bokens folk, judar och kristna, och de som var från musikin som har fått sanningen klargjord för sig. Bland dem fanns det de som accepterade och trodde, de muslimer, och bland de som nekade och inte trodde. Så vad kommer en jude eller en kristen som tror på Muhammed sallallahu alaihi wasallam få? Han kommer få dubbla belöning. Han får belöning för att han trodde på förre profeten, han kommer få belöning för att han trodde på Muhammed sallallahu alaihi wasallam till. Så alla de som hör om Muhammed sallallahu alaihi wasallam och nekar honom, även om de verkligen skulle följa Musa på rätt sätt, även om de skulle följa Isa på rätt sätt, så är de heller till föraktig om de nekar Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Så al-Bayyina är sönderbudet i sig. Profeten sallallahu alaihi wasallam är al-Bayyina, det klara beviset. Det är han som menas. Och han är skickad av Allah azza wa jal. Och Allah azza wa jal är klargjord hans profetkall på två sätt. Allah azza wa jal är klargjord profeten sallallahu alaihi wasallam profetkall på två sätt. Ett, genom tal, och det är Koran. Koran, boken i sig är ett mirakel och ett bevis på att profeten som verkligen varit en profet. För ingen människa kan komma med som bok. Och även med handling, och det att han gav honom seger, sallallahu alaihi wasallam, över musikin och förfaren. Och sönderbudet reciterar endast det som skickas ner till honom, sallallahu alaihi wasallam. Så vad brukade människorna göra? De brukade skriva ner det. Och detta kallas för mutahhara, rena skrifter. Så det som skrivs ner av de som var med profeten sallallahu alaihi wasallam, det de skrev ner kallas för mutahhara, rena från shirk. Och sanningen klargjordes när han skickade sallallahu alaihi wasallam. Och han reciterade denna Koran som leder till allt gott i båda livet. Så den som följer Koran kommer att uppleva allt gott i detta liv och i nästa, i både dunja och din, i både religion och världsliv. Vad är det de här som, vad beordrades de här hukitär och musikin? De beordrades att de ska dyrka Allah Azza wa Jalla med ren tro, Haris och Hanifiyya. Så det är religionen som är fri från kyrk och byggs på tawhid. Så det är vad de beordrades. Och därtill beordrades de att utföra de fem dagliga bönerna och betala den obligatoriska almosan. Och detta leder till två saker. Ett, att ens egen själ rengörs. Och två, att samhället hjälps. Så du nyttar dig själv genom att rena ditt själ och samhället hjälps av dina pengar. Och denna religionen saknar all förvrängning. Så den som följer denna religionen kommer att finna allt gott i detta liv och i nästa. Men den som vägrar, och nu kommer den uppdelningen, den som vägrar kommer att vara i helvetet för alltid och med den värsta skapelsen på denna bilden. Och den som bekräftar och tror och följer Muhammed sallallahu alaihi wasallam kommer att vara i paradiset för alltid och belönas mångfaldigt. Och i paradiset, som aldrig tar slut och är adel, finns det floder som rinner under. Och dessa floder är inte som jordens floder. De rinner inte på samma sätt och de fungerar inte på samma vis.
Utan de fungerar på ett sätt som passar paradiset. Men det finns en större belöning än det. Inte nog med att du kommer vara i paradiset för alltid, och inte nog med att du kommer få njuta av dessa floder. Allah så till kommer vara nöjd med dig. Och Allah så till dess nöjdhet sker med handlingar och utförande. Med handlingen i sig och utförande. Så Allah så till kommer vara nöjd med handlingen. Allah är nöjd med tawhid. Allah är nöjd med dyrkan. Och han kommer även vara nöjd med personen som utför denna dyrkan. Så att Allah så till exempel är nöjd med sahaba. Så denna förträfflighet gäller endast. Det här som vi nämnde gillar endast om man låter ens rädsla inför Allah Azza wa Jalla komma före rädsla för allt annat. Så man ska frukta Allah Azza wa Jalla mer än man fruktar människorna och skapelserna. Och den högsta nivån av rädsla är khashya. Det finns olika nivåer av rädsla och den högsta nivån är khashya. Och det är att man fruktar Allah Azza wa Jalla med kunskap om den man fruktar. Så man ska komma till denna nivån av fruktan. Man ska frukta Allah Azza wa Jalla samtidigt som man känner till Allah Azza wa Jalla. Och vi ska alla vara på denna väg. Vi ska kalla skapelsen till islam och vi ska kalla människorna till sanningen. Precis som profeten sa som gjorde. قال الله سبحانه وتعالى إذا زلزلت الأرض زلزالها. أولا لابد أن نعلم أن الأيام خمسة: يوم في العدم، ويوم في الأجنة، ويوم في الدنيا، ويوم في القبر، واليوم الآخر، أي آخر هذه الأيام الخمسة هو اليوم الآخر، ولهذا سمي يوم القيامة باليوم الآخر باعتبار أن الأيام خمسة: يوم في العدم، ويوم في الأجنة، ويوم في الدنيا، ويوم في القبر. ولهذا لا يمكن أن يقال انتقل إلى مثواه الأخير، ما يصح، لأن هذا الإنكار بعد النشور. واليوم الخامس هو يوم القيامة، ولهذا سمي اليوم الآخر، يعني آخر الأيام هذه الخمسة. نعم. الله ser den här kapitel och hela Zalzalala. Och det här med att julen kommer att göra sin julvärdning. Och att människan har ju, det kommer att liksom vara i, det finns ju fem kategorier, fem nivåer, fem steg. Det första är att innan man kom till, innan man fanns överhuvudtaget. Det andra när man är ett foster. Det tredje är när man är i livet. Det fjärde är när man är i graven. Och det femte är domedagen, uppståndelsedagen. Så att vissa säger ibland när man har gått bort, så ser man att man har gått till sitt sista ställe eller sin sista plats, och vilket är fel. Och då innebär man att förnekar uppståndelsedagen, domedagen. Så därför, det är de här fem stegen som var en människa kommer gå igenom. Ja. Hade yawman akhir, yawman qiyama. جعل الله سبحانه وتعالى لهذا اليوم لأنه يوم عظيم جعل له علامات، وهذه يسميها العلماء رحمه الله تعالى علامات الساعة. وهذه العلامات تنقسم إلى قسمين: علامات كبرى وعلامات صغرى. نعم. Och eftersom uppståndelsedagen är så stor dag, så har Allah subhanahu wa ta'ala gett den här dagen tecken. Det finns små, det finns stora tecken innan den här dagen äger rum. لماذا قلنا لا يسأل الله سبحانه وتعالى عما يفعل؟ ولأن الآن لابد لنا من التذكير، وهذا من قيام الحج علينا، أن الله سبحانه وتعالى ينبه العباد إلى هذه الأمور التي ستحدث. نعم. Vi får inte fråga varför är det så, utan vi som tror det lider av vassfantar att acceptera det, samt att vi får liksom varna och berätta och informera om det. من العلامات الكبرى هذا الذي ذكر في الآية: إذا زلزلت الأرض زلزالها، أي أن الأرض جاءها زلزال شديد. نعم. Och en av de stora tecknen är just den här versen som vi presenterar, där det blir en stor jordbävning här på jorden. وأخرج الأرض ما فيها من أموات وكنوز وغيرها. نعم. Och det kommer ut från jorden
alla människor som har dött under den tiden, och all Guds historia, all kan tänka det kommer ut från jorden. يتعجب الإنسان في هذا الوقت إذا رأى الزلازل وخروج الأموات والكنوز وما في الأرض من الأرض. يتعجب الإنسان ويقول ما لهذه الأرض تغيرت الأمور التي اعتدت عليها، فأصبحت الآن الأرض غير الأرض، والسماوات غير السماوات، والجبال غير الجبال. يقول الإنسان ما لها، ما الذي حدث؟ نعم. وكذا استنى صور إلى في الوعر، بس ما يفهم في اللغة في الوعر في هذا det som man är van vid att se ljuden så kommer att aldrig förändras, ingenting blir likt det gamla, så liksom man blir i kort tillstånd när den här processen händer. För i här den jag kan tackarna al-arv kajf Allah a'alina kul amanna och saddaqna och sallamna. Och den här dagen ljuden kommer att prata. Hur går det till? Det är det inte. Fast vi tror på det. Vi vet att det kommer hända. Och det är något som vi tror på. تتكلم هذه الأرض وتشهد بما صنع الإنسان علينا من خير أو شر. نعم. Jorden kommer att berätta. Allah subhanahu wa ta'ala kommer att berätta om allting som har ägt rum på jorden. Allt som människorna har gjort på jorden. Gott eller ont. من أذن لها في أن تتكلم؟ أذن لها الله سبحانه وتعالى. نعم. من هو يود تيلوت سيرتوتا دي الله سبحانه وتعالى يود تيلوت يجمع الناس والناس يكونون على أقسام وجماعات. نعم. الناس دي تستعمل في أمريكا جوبا يريد ماذا؟ يريد في هذا اليوم، هذا اليوم لا عمل، هذا اليوم يوم جزاء، فيعلم الناس أنهم الآن يطلعوا على ما عملوا في هذه الدنيا. نعم. إن دور وتنيرني ما تقولون شخص يعني إن دور، طب إن دور أدن بلوني دور رسول. فالذي يعمل العمل ولو كان هذا العمل عمل يسير وقليل في هذه الدنيا من الخير يجد يوم القيامة. نعم. Alla dina gärningar, oavsett om det är lite eller stora eller en god gärning, så kommer du se det i den dagen. وإذا عمل شيء يسير نسأل الله السلام من الشر يلقاه مكتوب يوم القيامة. Och om man har gjort en dålig gärning eller en syn i det här livet, så kommer det här skrivas ner och vi kommer se det i den dag. Och här är vi annan la nahtaqir shay min al-ma'ruf. Och ta'amal sawan kan hadha al-amal min al-ma'ruf qalil aw kathir. Wa la tahtaqir al-yasir min al-shar. لأن اليسير تحاسب عليه فبالغ كثير. نعم. وكذلك لا أوصى بيسكا إنت فراكتا إلا كنت سكتا إن قد يعني أوصى فردنا ليتا إلا بيتا ليتا دكان راتي يد الدارة سامتين إلا نسين إلا ليتا لسلسين سو تنك إلا ليتا سين ما كنت فراكتا سفر تنك إلا نسلسين سو så må Allah fattare ska skydda oss i det här. Den här sura har tahdid min yawm al-qiyam. Den här sura innehåller varning för domedagen. Och här är ujib al-istihdad bil-amal wal-iktab min al-hasanat wa la tubali bil-yasir. Yani, la tadruk al-yasir min al-hasanat. Nej. Och en förberedelse för att man ska göra goda gärningar och undvika inledningar och dåliga gärningar, och att inte underskatta goda gärningar även om det är små. Och med att den här arv tashhad ala insan bima amil alayha. Juden kommer att vittna i domedagen vad människan har gjort på juden. Nej. Och det här يعني لابد ان الانسان يعمل الاعمال الصالحه ولا يترك منها شيء.
Men ibland ska aldrig jämna göra en god gärning om man har möjlighet tillfälle till det. Och jag tar den a'mal att det ger här sak. Och avstå från synder och dåliga. Wallah. Allah vet. Nästa kapitel, kapitel Zalzala. Och kapitlet handlar om domedagen. Och domedagen kallas även för sista dagen. Och detta är att människan går igenom fem totala stadier. Först är man icke-existerande, finns inte till. Därefter är man i mammas mage. Därefter befinner man sig på dunja. Därefter befinner man sig i graven. Och sist så är man framför Allah på domedagen. Så domedagen kallas för sista dagen, och det är det sista stadiet man befinner sig i som en människa. Och det finns människor som brukar säga att när människor dör så brukar de säga att de går till sin sista viloplats. Och detta är ett väldigt fel. För det kommer ett stadie till efter det. Det ser för bra, men det är domedagen. Så de är inte alls i sin sista stadie. Utan de ska även återuppväckas därefter. Och denna dag, denna väldiga dag, domedagen, är så väldig att den har fått kännetecken. Det finns större tecken och det finns mindre tecken till domedagen. Varför har Allah som vill ge domedagen kännetecken? Först och främst, Allah som vill fråga sig om vad han gör. Han gör vad han vill. Han frågar sig inte. Men meningen är också samtidigt att vi ska påminnas. Så Allah ger oss tecken för att vi ska komma ihåg och minnas och förbereda oss och uppmärksamma oss för det som kommer. Och det som nämns i detta kapitlet hör till de stora tecknen. Det som nämns i detta kapitlet hör till de stora tecknen. Och det är en väldig jordbävning som kommer att skapa på marken så pass att allt som finns i jorden kommer att komma ihåg. Lik, skatter, allting som har hjälpts i jorden kommer att komma upp från jorden den dagen. Och när människorna ser detta, att jorden har blivit en annan jord, att himlen har förändrats, att allt har förändrats, så kommer man fråga dem, när det här? Vad är det med det? Varför händer detta? Någon blir förvirrad och chockad över det som sker. Och den dagen kommer Allah som vill låta jorden tala. Och det endast Allah som låter jorden tala. Och jorden kommer då själv att säga vad människorna har gjort på den. Allting gott och allting ont som har skett på jorden kommer att jorden själva tala om och berätta om. Och människorna här samlas in i olika grupper. Och människorna här samlas in i olika grupper på domedagen. Och den dagen är det slut med handlingar. Och då börjar belöningen. Så ingen kan göra ut för en handling och ingen krävs på en handling den dagen. Utan den dagen ska människorna börja fråga sig om vad de redan har gjort. Och allting, minsta lilla gott man har gjort, kommer Allah Azza wa Jalla att fråga om. Och minsta lilla ont vi har gjort, kommer Allah Azza wa Jalla att fråga om. Så Sheikhen säger att Allah, man ska inte se ner på minsta lilla god handling. För minsta lilla god handling kan leda till belöning nästa liv. Och man ska inte heller underskatta minsta lilla synd. För någon kommer fråga som den och Allah så att kan straffa för det. Så sammanfattningsvis så varnar Allah så att om domdagen, för domedagen. Och vad ska man göra då när man har blivit varnad? Man ska förbereda sig genom att handla, utföra handlingar och inte se ner på minsta lilla gott som ont. Och Allah så att underrättar även om att jorden kommer att vinna för eller mot människor. Och att man ska göra allting gott som finns att göra spelar ingen roll hur stort eller hur litet det är. Man ska inte underskatta någonting alls.